Ja, men då sitter vi här med Johan, Ella och Björn som har vunnit mycket hedersamma priser får vi säga från Jerringfondens pris inom parasport. Björn, vice ordförande i Nacka HI. Berätta, vad betyder det här priset tycker du? Ja, men jag tycker att det här priset, det betyder jättemycket för oss. Först och främst, det är ju ett ekonomiskt välkommet tillskott som kommer väl till pass i våran breddverksamhet. Men det finns ju också en historisk dimension med Sven Jerrings eget engagemang och egen gärning för personer med funktionsnedsättning och för parasporten. Och för idrotten framförallt överhuvudtaget. Som gör att det blir en liten extra krydda och en extra stolthet att få det här priset. Ella, ni var ju uppe på scen där innan. Hur var det? Ganska kul. Att jag tyckte ganska kul att min mamma. Jag kommer skratta. Jag kommer riktigt, riktigt glad och bara yippie! Lite, ja. Det var mycket fjärilar i magen då kan jag tänka. Och du sjöng ju dessutom en födelsedagssång till din mamma som fyller år imorgon va? Ja. Inför allt folk, var inte det nervöst? Jag är inte nervös att jag är ganska lite glad i alla fall. Ganska lite kul. Yay! Ja, men underbart. Johan, du håller på med rullstolsbasket. Berätta, vad tycker du om att idrotta och så? Det är för kul jag gör. Det är jättekul. Jag har hållit på nu i 8 år nu. Så det är väldigt kul. Jag brinner för sporten. Jag älskar allt med det. Vad är det du älskar så mycket med sporten? Själva engagemanget mellan laget och att vi som har någon funktionsnedsättning också kan hitta på någonting på fritiden eller göra det vi tycker om. Vad skulle du säga att det betyder för dig att ha idrotten? Det betyder allt. Det betyder liv. Det betyder allt. Ja. Vad hade du gjort utan den? Jag vet inte. Suttit hemma. Inte gjort så mycket. Hur tycker du om kvällen här ikväll då? Det är uppklätt och det är parasportgala. Hur är stämningen tycker du? Det är mäktigt. Det är kul att se alla och vara med i detta stora engagemang. Mm. Har du träffat några idoler från parasporten? Nej, inte riktigt. Lärt känna några nya folk kanske? Jo, väldigt många. Härligt. Jag säger än en gång, grattis till alla tre till detta mycket, mycket fina pris. Tack så mycket. Tack så mycket. Yes. Svenska Parasportgalan presenteras av Scandic.